Hej och välkomna till Retromello. På svenska. Ja, på svenska. Ja, just det, för en gångs skull. Ja. För vi har inte haft, vi har gjort två avsnitt av Retromello 1950-talet. Ja. Men det var Eurovision 57 och 58. 56-57. Ja. Varför gör vi 1958 på svenska, Lena? Ja, men vi måste ju prata om Melodifestivalen 1958. Ja. För att det är ju förstås Sverige med. Det är ju det. Och vem är vi med, med då? Vi var ihop med Alice Babs. Lilla stjärna. Ja. Lilla stjärna i det höga, svara mig, svara mig. Kommer han som jag ska få så kär? Ja, det var Alice Babs som fick åka till Hilversum i Holland och representera Sverige 1958 med låten Lilla stjärna. Ja. Men vi hade ingen melodifestival. Hade vi det, Harry? Nej, det var jag förstod som en intern uttagning. En intern uttagning. Ja. Det var då Konstpositörföreningen Skap som gjorde intern utval tillsammans med Sveriges Radio. Det skickades in 152 bidrag. Ja, det var ganska många ändå för att vara så ny tävling. Ja, det är inte, det kanske annonserades på något sätt i Röster i Radio TV, kan jag tänka mig. Det var en liten annons. Ja. Nej, men det var ingen traditionell melodifestival, var det inte. Nej. Det var långt ifrån. Det finns ju en lista över bidrag som de som kom topp 10, men det är väldigt svårt att hitta melodin. Ja, melodier. Och det är någon av melodierna där som är med att tävla 1959 och sånt. Så vi hoppar över den biten. Ja, vi fokuserar på Alice Babs istället. Ja. Natt över land och stad, sovande hus, rutor som blinker av stjärnornas ljus. Och vid tillfället för festivalen så var ju Alice Babs en stor stjärna i Sverige. En superstar. Superstar. Det var hon verkligen. Ja, för det var den tiden så var hon väldigt, väldigt känd. Ja. Och hade varit med i bland annat filmen Swing It, Magistern. Ja, det var ju där hon slog igenom på stort här i Sverige. Swing it, Magistern, swing it. Det är tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria. Ni kan inte låta bli med all er energi. Och swing it, Magistern, swing it. Det är tidens egen sång. Allesammans på en gång. Ja, det här var ju en brottarhit på 40-talet under krigsåren. Hon hade dessutom en massa samarbeten med bland andra Duke Ellington. Hon sjöng mycket jazz. Det var Paul Drammel. Det var allt möjligt. Hon har en dotter, Titti Sjöblom, som kommer att representera Sverige, men hon kommer med i Melodifestivalen i alla fall längre fram. Men ska vi prata lite grann om Lilla stjärna? Ja, det gör vi. Får jag läsa i hans öga samma svar, samma svar, som jag tycker att du blinkar nu, lilla stjärna du. Och vet du, Lennart, det krävdes en hel del övertalning för att Alice Babs skulle ställa upp med låten. Den texten gick först så här. Titta var samma stjärnor lyser för oss två. Vi lyssnar på det här. Ja. Samma stjärnor lyser för oss två, för oss två, för oss två. Därför mötas vi ibland ändå, högt där upp. Ja, det här är ju då originaltexten framförd av någon som heter Nils Åsblom. Ja, kanske inte riktigt samma styrka i rösten som Alice Babs. Långt ifrån. Ja, men Alice, hon gillar inte den här texten. Nej. Hon tyckte, nej, det här kan inte jag sjunga. Så då fick någon som heter Gunnar Versén skriva en ny text. Och Åke Gerhard som skrev originaltexten tyckte inte om detta riktigt. Nej, han gillade inte det alls. Och det lustiga var att den här skivan, eller låten, blev aldrig inspelad på skivan. Nej, vid den tiden. Han förbjöd det på något sätt. Ja. Och den kom ut på skiva först 36 år senare. Ja. Men vi skickade i alla fall iväg Alice till Hilversum med Lilla stjärna. Ja, hur gick det då för Alice i Eurovision? Jo, hon kommer komma fyra. Vinnande låt i året var Frankrike. André Cavieux, Dors Mon Amour. Ja. Men vad är det för låt vi alla kommer ihåg? Volare. Cantare.
Det är Volare. Ja, den heter ju inte, den heter ju Nytt Blue Dipinto di Blue. Ja. Men den heter ju Volare för alla andra. Jättekänd med ja, det namnet. Det var ju fel åt van det här året. Ja, det var det verkligen. Det tror jag är den allmänna uppfattningen. Ja. Men Alice kom i alla fall fyra, vilket jag tycker det var en bra debut. Det man inte skämmas över. Mycket bra resultat för Sverige. Ja. Och Lennart, den viktigaste frågan av allt. Vad tycker du om Alice Bartsons låt? Vad har du för åsikter om den här? Det här är ju... Det är ju klassiskt. Det är Alice Babs i folkdräkt. Mm, ja. Det går ju inte att förringa det på något sätt. Nej. Det är, hon sjunger otroligt vackert. Mm. Jag tycker att det är... Det är väl inte rätt upplivande. Nej. Det är ju inte någonting som jag skulle lyssna på frivilligt. Mm. Och det finns en sak som jag absolut inte gillar med låten, och det är la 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 la. Det är väldigt stort segment för den här låten som bara är la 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 la. Ja, det brukar du inte gilla, vet du. Nej, det är imponerat på mig. Ja. Vad tycker du? Jag skulle faktiskt... Jag tycker om den. För att den är så pass gammal, men ändå bra. Så att jag ger den en flipp, faktiskt. Ja, jag ger den en liten flopp, faktiskt. Oj. Men det beror på att jag tror att jag är hjärntvättad med att jag har hört den här lilla refrängen så mycket. Mm. Men om man bedömer hela låten så kan det inte vara... Mm. Det är inte speciellt. Jag tycker inte det är speciellt bra. Nej. Jag måste vara ärlig mot mig själv. Ja, och mot mig också. Ja, ja, men kul. Sveriges debut i Eurovision blir den här låten i alla fall. Mm. Och det kommer ju komma många fler. Absolut, ja, det gör det. Har du någonting att tillägga om icke-melodifestivalen 1958, Harry? Ja, det var tack och lov den första och enda interna uttagning vi har haft i Sverige. Vad skönt. Det är så skönt att slippa. Det är kul med lite öppna kort. Ja, man tycker det. Ja. Ja, så man kan... Klaga. Lilla stjärna du. Så att jag kan ringa klagomuren på tv. Ja, precis. Ja. Ja. Men det var det hela. Och vi tackar för oss och går vidare. Och vi ses snart igen. Ja.